Idag är temat en finländsk hemlig underrättelseoperation som gick under namnet Stella Polaris. Jag har en kompis som heter Pertti Hänninen som ska få berätta sin historia som faktiskt började när han bara var 6 veckor gammal. Då Pertti Hänninen fyllde 60 år började han nysta upp sanningen om sin pappa Einari Hänninen. Under hela Pertis uppväxt levde han i tron att pappa Einari var vaktmästare på försvarets radioanstalt i Sverige som kallas FRA. Det som väckte Pertti Hänninens nyfikenhet på riktigt var ett fynd som han gjorde i en låda hemma hos sin bror. I en cigarrlåda fanns några medaljer och ett brev ifrån Finlands överbefälhavare Mannerheim. Dessutom fanns ett brev och en medalj från 1957 från Finlands president Urho Kekkonen. Breven var på finska och det var inget som Pertti Hänninen behärskade på den tiden. Någon hjälp med tolkningen av hans mamma var inte att vänta. Hon gjorde som hon alltid hade gjort och teg som muren. Men nyfikenheten var väckt. En vaktmästare får väl inte medaljer av presidenten. Häng med på det här avsnittet. Sväng höger om 200 meter och därefter snart sväng kom, vänster. Snart kommer vi fram till minnes. Där borta. Där har du minnesstenen. Fan, vilket häftigt va? Det knarrar fint. Det här var häftigt. Jag har aldrig sett det här med snö också. Vart är vi någonstans nu, Pertti? Ja, vi har kommit ner till Österfjärden i Nämtnäs. Det vill säga, här samlades vi nere vid Ångbåtsbryggan, här nere. Ja, här bakom. Bakom, ja. Och vi tog oss ut på rädden. Det låg ju 3 fartyg här. Och vi åkte med 1 fartyg som låg ut på rädden och så blev vi transporterade dit ut. Finland, jävlar vad mycket snö det här. Ja. Tur att man... Det här är alltså minnesstenen för Stella Polaris. Ja, precis. Operation Stella Polaris. Just det. Och här ser vi där. Stella Polaris här i september 1944. Frihet är det bästa ting som sökas kan all världen kring. Nämndes samhällsfällighet reste denna minnessten år 2001. 22 september 1944 åkte du härifrån. Jag kommer inte ihåg om den 22, vilket jävla datum, det är så mycket det snurrar. Men alltså runt den 23 tror jag det var, så kom vi till Härnösand den 24. Men så du var 6 veckor gammal. Ja, 6 veckor och jag var yngst. Och sen finns det uppgifter om att det föddes någon på båten, men jag har aldrig hittat någon som får en dokumentation. Nej. Utan det har skrivits om det hela. Och som sagt, men jag vet att en tjej var född i början på september. Jag var född i 14 augusti. Så en tjej var yngre än vad jag var. Så men jag brukar säga att jag var yngst av killarna. För det är vi som räknas. Ja. Men tyvärr har hon gått bort, den tjejen. Det var för många, många år sedan. Men det är mest fantastiskt att denna lilla fiskeby och har kunnat resa och bevara denna minnesplats där vi då härifrån var vi runt 500-550 personer i 3 fartyg som åkte över till Härnösand. Och sen var det ungefär 250 personer från söderut då som kom till Gävle med en annan fartyg från Nystad, Osekampong. Men att här har man då idoga kämpat och bevarat den här minnesstenen. Men Närpes, det är själva utskeppningsplatsen. Ja, vart bodde ni någonstans i krokarna här då? Eller? Du, vi kom hit på morgonen med militärjip från Keuruu i mellersta Finland. Så vi hade skumpat genom hela mellersta Finland hit ner och sen så kom vi på morgonen fram hit och sen så på kvällen transporteras vi ut och sen så via fartyg över till Härnösand. Och andra kom med tåg
från olika delar av Finland då. Men som sagt var, vi var ju runt 550 personer som kom till den här platsen. Och som sagt, jag tycker det är väldigt starkt att ha behållit den här minnesstenen. Så det är det, väldigt fint. Ja. Rofyllt. Ja, det är väldigt otroligt rofyllt. Vacker dag. Ja, absolut. Alltså, man kan inte få bättre, hör du. Då står vi vid minnesstenen i Närpnäs i Finland. Ja, och Pertti som står här, han var alltså 6 veckor gammal när han lämnade Finland med fartyg som flydde Sovjet. Och vi for då till Härnösand. Det var 3 fartyg härifrån från Österfjärden som ligger precis nedanför här. Och nu har man rest alltså 2001, den här minnesstenen som är helt fantastisk egentligen. Ja. Och nu blir det mer och mer saker för att komma ihåg det hela. Och varför flydde vi? Jo, det var på grund av en kille som heter Stalin som ville ockupera Finland. Och vi har ju en parallell i år. Ja, Ukraina. Ukraina, ja. Mm. Det är hemskt. Du berättade om alla finska krigsbarn. Ja. Hur många var det? Under de här 2, vinterkriget och fortsättningskriget, ungefär 70 000 krigsbarn som kom till Sverige. Och jag kommer inte ihåg hur många kom till Danmark. Min moster kom till Danmark, hon var 14 år. Hon hamnade i Danmark som krigsbarn. Ja. Familjer splittrades ja, upp. Ja, oh, ja. Oh, ja, ja. Hon fick inte komma med, och hennes mor, alltså min mormor, hade fått stroke i samband med vinterkriget 39. Så hon kunde inte bli, ja, min moster som bodde då hos sin mamma, hon kunde inte ta hand om sin moster, sin mamma. Och ja, på så sätt så blev hon skickad till Danmark. Ja. Men Stella Polaris, det var ju någonting helt annat. Ja, Stella Polaris, det var det. Alltså, tanken var ju att om Sovjetunionen ockuperar Finland så ska man spara undan allt hemligt material som finsk signalspaning hade lyckats samla på sig. Och det var inte bara avkodade telegram och annat, och fotografier och faderullan. Det var så mycket annat, va? Ja. Det var 500 lådor som skulle 500 lådor, ja. 500, och personal. Ja. Ja, som sagt, det var ju den här kärnan av signalspaningsgubbarna. Och det finns uppgifter på att man då, i krigets slut då, var ungefär 1300 gubbar. Men alla var ju inte de som var med från början. Det var... Men din pappa var en av dem som var med från början. Han började 1931. Ja. 1931 gick han med till Hallamas gäng då. Och sen så var han med hela allt detta. Så att han var en av pionjärerna då. Precis. Det var ett gäng på 10 gubbar då. Ja. Men Stella Polaris, det ledde alltså din pappa till jobb hos FRA. Ja, därför att vi hade ingenstans att ta vägen när freden, stilleståndet slöts mellan Sovjetunionen i september, mellan Sovjetunionen och Finland. Vi hade inget plats att komma till, men många av de här for tillbaks eftersom de hade gårdar och bostäder och allt vad det nu är. Och vi hade ett område, pappa hade en gård som han delade med sin bror i Karelen. Han kunde inte komma dit, och tillhör ryssarna hade tagit den nu. Och då hamnade vi som sagt var i Sverige, och pappa började av de 26 finska officerare anställda på FRA då, ja, på Love. Men du trodde att han var vaktmästare, ja, på FRA? Herregud. Vi fick ju aldrig reda på någonting som barn. Ingenting. När man var liten så förstod man inte det hela. Sen så visste jag naturligtvis att pappa jobbade alldeles i närheten, va? Och det hände saker och ting då i början på 50-talet som man liksom började undra. Vi var nere vid sjön i närheten där vi bodde och fiskade på en ångbåtsbrygga. Och 1, 2, 3 så kommer pappa ut ur berget. Hallå, vadå?
Och det visade att FRA hade alltså en underjordisk station där i närheten. Man liksom förstod inte vad det var, men ja, så var det va. Och sen fick vi som sagt bara besked att om några frågade vad pappa gjorde, ja då var han vaktmästare på FRA och kokade kaffe. Det var liksom den signalen som gick fram till oss barn då. Och jag kan förstå honom därför att han hade både finsk och svensk tystnadsplikt. Och på den tiden jämfört med kanske idag, om du har tystnadsplikt, fan då springer man till pressen och berättar. Ja. Du, det här är hemliga grejer. Precis, men man har tystnadsplikt livet ut. Ja, precis, exakt. Och det trodde min mamma också när jag började då, 2004. Nej, jag kan inte berätta, jag vet ingenting. Men så visade det sig att tystnadsplikten var upphävd och hon kunde börja berätta. Och det var ungefär som att öppna ett jävla spjäll. Varenda gång jag kom hem så hade hon kunnat berätta nya saker. Om både släkt och vänner och vad hon hade farit omkring på Karelska näset. Och om man tänker på det var hockeykillarna som åkte till Nordamerika och lirade hockey. Ja. Fruarna och barnen, de var en smänkor. Gubbarna for omkring och lirade hockey. Ja, hade skitkul. Men kärringen, tanterna då, satt hemma och... Fick vänta. Ja, och det var ungefär motsvarande. Jag tänkte på det här med din pappa och Stella Polaris. Ja. Och allt det här. Och du snackade om Karelin. Ni hade gård. Ja, pappa hade en gård tillsammans med sin bror. Men min fundering är liksom, har du varit i Karelin och sett någonting? Inte de här trakterna. Däremot åkte jag med en tur till Sankt Petersburg och runt hela Ladoga. Ja. Men vi var aldrig på det här stället där pappa växte upp och hade sin gård. Det har jag aldrig varit. Då har du det kvar? Jag har det kvar, men det dröjer innan Putin är borta. Ja. Men däremot så åkte jag med den resan. Hamnade vi i Terjocke där min mamma sen och pappa var ju där. Men du hade ingen aning om det hela, var fan de bodde. Det var först efter att jag har varit där som mamma berättade. Jo, Terjocke har vi varit. Jaså, tacka för det. Hur långt bort är det härifrån? Ja, härifrån är det genom hela... Terjocke ligger vid Finska viken, så det är en bra långt hörde. Ja. Det är härifrån är det säkert 60 mil. Ja. Utan då åker man då... förbi Helsingfors och österut. Då. Hur många har du träffat som var med på Stella Polaris? Som... Ja, man kan säga att hur många jag har träffat. Ja, för det första har jag träffat de flesta som började på FRA utan att då ha vetat om det hela. Ja. Och vi umgick med ett par familjer där. Sen nu på gamla dagar så har jag träffat barn till stilister. De flesta har ju varit döda. Ja. Så jag har träffat några utav dem. Kylliki som är Roatsäinen eller vad hon heter, jag kommer inte. Susie hette hon som barn. Mm. Och jag har ett fotografi där hon står, kan det vara 7-8 år eller något sånt där. Står med sin pappa och finska underrättelsetjänstens manskap. Men till dagens datum så är du alltså den yngsta som var med på Stella Polaris det och finns, fortfarande är i livet. Ja, precis. Helt klart. Ja, det var en, som jag har uppfattat eller sett i pappren, så är det en tjej som föddes i september. Men hon är död nu. Och sen så påstås det, och står i tidningarna av den tiden, att det föddes barn. Men det finns inte dokumenterat någonstans. Att det, var... det är märkligt. Ja, det är märkligt tycker jag också. Att det borde, om det föddes några på båten så borde de ha blivit svenska medborgare tycker man. Ja, man kan men, tycka. Ja, det finns jag har sökt och försökt få reda på. Men det är bara ett tidningsutklipp från september 44 som det här står. Så jag vet inte vad som är rätt eller fel.
Men det kanske är en bra tidningsartikel. Ja. Ska vi försöka åka till någon gammal brygga och kolla? Ja, den ligger precis här bakom. Så vi kan gå ner där om inte det är 2 meter snö och sådär. Ja. Det gör vi. Okej, okay, vi drar dit och kollar. Ja. Ja, vart är vi nu då, Petter? Ja, nu är vi vid Österfjärden och nu går vi ner till den ångbåtsbrygga som därifrån man lastade över till 2 fartyg som låg här nere vid en ångbåtsbrygga och sen låg det ångbåtar ute på Österfjärden. Ja. Det är resterna av piren alltså? Ja, det är resterna av piren som ligger här ute. Och det är inte så mycket, det är en massa sten. Ja, du får hålla upp snöret. Ja, håll upp. Ja, ja. Så. Jo, då, så att det här är då den piren som där, och då fanns det en stor byggnad här också, men det är allting i rivet naturligtvis. Ja. Jag hörde att hon som bor här sa att isen hade tagit bryggorna. Ja, ja. Men här alltså var du när du var 6 veckor. Ja. Så då låg det såna här båtar, pråmar som tog ut oss och materialet ut i fartyget som låg ut på redden här. Helt riktigt. Ja, det är fantastiskt. Ja. Det är 78 år sedan. Ja, 78 år. Helt riktigt. Ja, i september. Nej, man tänker att hade det aldrig det här gjort, jag har aldrig fått reda på det, att man har varit här då som 6 veckor och sen stuckit över till Sverige och sen så. Ja, livet förändrades. Ja. Och som sagt, och din pappa jobbade på FRA sen. Som vaktmästare. Ja, då. Han berättade aldrig om vad han gjorde. Inte en enda gång. I och med att han hade finsk och svensk tystnadsplikt. FRA var, jag tror det var 75 års tystnadsplikt eller 60 år, jag vet inte. Men jag tror det är livstid. Ja, det trodde min mamma också, men om finsk. Men det hade lättats på här i Finland då, så att när finsk TV var i Sverige och då sa de, jo då, de får berätta. Det är tills att det är upphävd. Ja, så här ser det ut idag då. Ja. Österfjärden. Och de mest, ja. –500 lådor lastades på 3 fartyg med drygt 500 personer, va? Mm. –För att avsegla till Härnösand och Gävle. –Ja, Härnösand härifrån. Gävle gick från Nystad söderut. –Okej. Okay. –Närmare Åbo. –Och sen samlades allting på Hotell Aston. –Samtidigt som radioutrustningen packas upp börjar arbetet nere i Hotell Astons bar med sortering och förteckning av perma och dokument. Det här är arkipalets ansvar. Man tar hjälp av flera skifferspecialister. Hotell Aston som är allt pappersmaterial, medan signalspaningsutrustning hamnade någonstans på Östermalm, som sen köptes utav, en del köptes utav FRA. Ja. Så att, men Hotell Aston, det är alltså Rival på Mariatorget. Just det. I källan där var det full verksamhet. Ja, en handfull gubbar höll på och sorterade och dessutom brände. Och det roliga var att chefen för FRA, Torén, han kom dit. Men han har ju sen med tiden förnekat allting, kännedom i princip om det där. Men han besökte då Astons
när de höll på att sortera upp det. De finska lådorna brändes i största hemlighet på Lövsta sopstation utanför Stockholm. Det var den 10 december 1960. Lådorna innehöll ryska skiffer från kriget, koder och telegram. Så slutade den svensk-finska underrättelseoperation som döps till Stella Polaris, Polstjärnan. Det gjordes även en hel del mikrofilm, va? Oh ja, allt från Astonkällaren som var värt att bevara sorterades upp, fotograferades och 900 meter film tog han Erkki Palle över till Finland. Och sen kan man ju fråga sig, vad handlar om all den här mikrofilm? Har man väl mikrofilmat så går det att kopiera väldigt enkelt. Sen. Ja, exakt. Och det gjordes det. Och det var inte bara det att det mikrofilmas och kopieras. Mm. Utan man tog betalt för det också. Så en del av de här gubbarna fick en hel del pengar för sitt material. Det finns bland annat ett hotell i Torremolinos som heter Stella Polaris. Ja, och det är Reja Hallamma, signalspaningschefen, som har byggt det. Han hade en byggfirma när han flyttade dit. En byggfirma? Ja, han hade en byggfirma där nere och byggde. Flaggan är toppaktare, han kör över det här med bil. Ja.